jag sitter här i ganska trevliga omgivningar för att säga. Framförallt för att det står en väldigt trevlig bil där. En BMW 3.0 CSL. Helt klart en av mina drömbilar som jag var liten. Både för, alltså, hur ser den här bilen ut? Med den här Batman-designen på sig. De här härliga små fenorna här. Vi måste gå bak och titta på den här bakre vingen. Glasen är alltså inte riktigt plast. Allting är lättat och reducerat till maximalt. Det här är ju startskottet för BMW M. Den här bilen är från 73. 206 hästar. Den heter ju då Superleicht. Lightweight. Och den här mattan som man sitter och har fötterna på. Som man ser, den går direkt ner mot plåten och den väger ingenting. Och det är precis så det här grejen är med den här bilen. För att man inte, på den här tiden så hade man inte så vansinnigt mycket hästkrafter. Och då var ju vikten det viktigaste att få ner. Det är det fortfarande faktiskt på racerbilar och sportbilar. Men sportbilar idag har ju blivit tyngre och tyngre. För de har ju så mycket komfortutrustning och så mycket säkerhetsutrustning och allt möjligt. Det har inte den här. Så vi ska ta en vända med den här legendariska, underbart vackra bilen. Plastkofångare bara för att göra den ännu lättare. Den här bakre vingen är också, det var, man fick med den när man köpte bilen. Men man fick ta på den själv för den var inte laglig i Tyskland. Och sånt gillar man ju också. Man får lite byggsats och man får en mycket kaxigare bil när man bygger till den lite annars själv. Vad ska man säga? Vi hoppar in i den här bilen och bara njuter av bilen som alltså startade BMW M. En riktigt jättestor succé också på tävlingsbanorna. Och det har inte alla M-bilar varit. Men det här var det. Vi kör. Hoppa in, häng med. Okej, lyssna på det här nu. 4000 varv. Jag drar bara till 4000 till att börja med. 4000 varv hörde ni. Som sagt, det finns ju naturligtvis inga hjälpmedel när man kör de här bilarna. De här fenorna har jag aldrig tänkt på att de skulle vara bra för föraren. Men fram på huven så får man faktiskt en bättre känsla för var karossen finns. Alltså hur bred bilen är. Ja, lyssna nu. Ah, 5000 varv. Och den bromsar helt rakt fint. Det är liksom, den här bilen är omhändertagen och väl intrimmad. Ner på tvåan här. Och så kör vi fina, alltså längs den här kurviga vägen. Kan det bli bättre? Och så hör man hur avgasljudet studsar mot väggarna här. Och styrningen som sagt är känslig. Den känner av, alltså det här är så härligt tycker jag, för man känner av asfalten och allting på ett mycket, mycket mer intimt sätt än vad man gör i de vanliga dagens bilar, skulle jag säga. Och det är så ofiltrerat. Åh, vad den låter. Ja. det är ju inte hastigheten i sig. Jag åker ju snabbare rakt fram i vilken rackarns, tror jag, Nissan Leaf som helst. Men vad den här ändå förmedlar i känsla. Sitter jag här och är lite euforisk, men får man vara det? Jag tycker faktiskt man får vara det. Och sen så, alltså den har ju som sagt inte så direkt styrd, men det finns ett visst spel, men det är ju härligt att det finns det här spelet med styrslaget. Fjädringen är ju inte alls så tokhård heller, faktiskt. Ja. Chassit känns väldigt, väldigt trevligt. Ops, där. Och bromsar man lite hårt så känner man att då vill den nästan nita. Och så är det ju. Man är ju van vid att man kan trycka till och sen så tar ABS-en hand om allting. För när körde du senast en bil utan ABS? Man bara trycker på. Man blir en sämre bilförare på sitt sätt när man kör de här bilarna som har allas hjälpsystemen. Och så lyssnar vi till den. Upp bara till 3000 varv. Och den känns inte spetsig motorn på något sätt. Utan den känns som att kraften finns hela vägen direkt. Coupé Sport Leicht.
står det för. Det står alltså inte för lang CSL. Ja, definitivt en kupé och sport absolut och light definitivt så. Jag tror att det byggdes ungefär 450 stycken av de här. Det fanns lite olika versioner även för den engelska marknaden med lite olika specifikationer. Tävlade med och vann race 1975. Och den bilen som vi kör nu är alltså urfadern till alla BMW M-bilar. Man har inte kommit på det här med M som varumärke, motorsport, men det var ju verkligen det var det här. Så jag tycker att det här kvalar in som en M-bil på alla sätt och vis. Jag vill inte tänka på vad den här kostar faktiskt, för det spelar faktiskt ingen roll just nu. Det är upplevelsen av bilen som är grejen.